God kväll på er, kära tittare, kära följare. Nu är det så här att nu ska vi göra en annan video som är kanske inte så, det beror på, det kan vara 50% vanligt idag, 50% inte, det vet inte jag. Men i den här videon ska vi prata om otrohet, för att jag fick en önskan av en person som ville att jag skulle ta upp det. Och jag sa, hell not, varför inte? Så att som vanligt så har jag tagit fram en offentlig sida. Offentlig. Så att jag kommer läsa det. Och sen kommer jag, i slutet kommer jag som vanligt kommentera det och säga vad jag tycker och tänker om otrohet och allt det där. Vilket är rätt i det här landet att man får göra. Men, nog snackat om det, nu kör vi igång. Det finns ju olika orsaker till otrohet, men ofta är det en reaktion på att man saknar någon i förhållandet man är i. Det kan till exempel vara att man tappar närhet, slutat prata med varandra och tappat nyfikenheten på varandra. Kort sagt, att man inte får viktiga behov tillgodosedda, säger bla bla bla, psykolog. Ja, jag tänker inte läsa upp namnen, utan det finns ingen mening med det. Det är ju helt oviktigt. Otrohet handlar sällan om kärlek utan om att kortsiktigt få vissa känslor tillgodosedda som bekräftar sig på att man är attraktiv, längtar efter fysisk närhet och så vidare. Det är förstås bättre för relationen att börja prata om problemen som finns utan att vara otrogen. Men ofta är man själv inte medveten om varför man gjorde snedsteget förrän efteråt. Otrohet kan bli dödsstöten för ett förhållande. Man behöver inte automatiskt leda till att det blir så. De flesta förhållanden bygger på obeskrivligt, oskrivet moraliskt kontrakt. Att man ska vara trogen. Visar det sig att en av parterna brutit det kontraktet hamnar ofta den andra i chock och kris. Det är enormt starka känslor som kommer som utsatthet, raseri och sorg. Man kan uppleva sig som sviken, att man nästan känner sig galen. Vänta med att be din partner dra åt helvete. Alltså det är en titel här i texten alltså. Låt alla starka känslor som finns få vara där. Det är helt normal reaktion, men vänta med att be din partner att dra åt helvete tills du har lugnat ner dig något. Jag ska hålla telefonen lättare att läsa då. När man är mitt i känslorna tar man ofta förhastade beslut. Det finns också en allmän övertygelse om att det är omöjligt att fortsätta ett förhållande eller efter otrohet. Att det inte är något vi kan eller ens bör förlåta. Men otrohet behöver inte per automatik leda till att förhållandet tar slut. Ibland blir det så av olika anledningar. Man kan komma fram till att förtroendet för den andra har blivit förstört för all framtid. Att man inte kan eller vill förlåta. Eller att relationen var på upphällning redan innan. Och att otrohet bara var den sista dödsstöten. Man kan lika gärna komma fram till att man vill fortsätta vara tillsammans. Otrohet kan bli som en väckarklocka som gör att man aktivt börjar prata om vad det är som inte fungerar i relationen. Allra oftast är problemet inte bara ens fel, utan det handlar ofta om hur man kommunicerar med varandra. Hur man kan berätta om vad man behöver, lyssna på och bekräfta varandra. En jakt på passion. Jag tror att det uttalas så, jag vet inte. En annan orsak till otrohet kan också vara orealistisk förväntningar på hur förhållandet ska vara. Att det till exempel ska finnas passion och spänning även när man varit tillsammans länge. Man kan börja känna sig missnöjd med det man har och börja tänka mycket på det man tycker man saknar. Men spänningspassion och trygghet är i princip omöjliga att kombinera. Passion handlar ju mycket om att man inte riktigt känner varandra och man är osäker på den andras känslor. Och målar upp lite av idealbild av varandra. Här är det viktigt att reflektera kring vad man inte får spänning, som omtanke, kärlek, trygghet som sagt.
Man kan inte få båda delarna samtidigt. Ta reda på vad ni längtar efter. Tillsammans kan man reflektera kring om det skulle gå att få in en del av känslor som saknas. Länge det känns okej för båda. Det kan till exempel vara att umgås med varandra i lite nya sammanhang då och då. Som att göra sig fina och gå ut och äta, bo på hotell någon natt. Ta hand om sin kropp lite mer så att man är fysiskt attraktiva för andra. Kanske tillsammans prova lite nya saker sexuellt om man vill. Ja, precis. Vi har som sagt en stark samhällsuppfattning och trohet är eller borde vara självklart i ett förhållande. Och så kan det förstås vara. Men det passar inte alla eller alla förhållanden. Ibland kan det vara utvecklande att ifrågasätta sig själv. Vad tycker jag egentligen? Varför? Skulle egentligen passa mig att tänka på ett annat sätt? Vad tycker min partner? Det finns egentligen ingen givna regler för hur det ska vara. Det viktiga är att det finns respekt och ömsidighet. Att båda är överens och har samma skyldigheter och rättigheter gentemot varandra. Uppfattning är att vi människor egentligen inte är skapta för att leva i monogama relationer. Inte för att jag vet vad monogama betyder, men vet du det så kan du skriva det i kommentarsfältet. Det är svårt att få alla viktiga behov tillgodosedda i livslånga monogama förhållanden. Man har ofta olika stora närhets- och sexbehov till exempel. Nu är det trots allt så att många tycker att trohet är grundläggande i en parrelation. Och känner du så är det så du känner. Då är det rätt för dig. Upprepad otrohet är värst. Det är ofta stor skillnad på otrohet som hänt en enstaka gång och den som skett vid upprepande tillfällen. Samt om det skett med någon okänd eller någon man känner sedan tidigare. Alla kan göra misstag. Och det har hänt med en okänd vid ett enda tillfälle. Brukar det vara lättare att förlåta än om det handlar om upprepande tillfällen. Och en viktig förutsättning för att kunna förlåta och förstå. Också att den som varit otrogen verkligen ångrar sig och kan förmedla detta till sin partner. Tiden efteråt behöver vara turbulent. Under en tid behöver den som varit otrogen vara beredd på att förstå att ta emot den andras anklagelser, ilska, sorg och misstro. Man behöver förstå att ens partner behöver få veta vart man ska, vem man mässar och så vidare. Man behöver visa i handling att man är värd att bli litad på. När en tid gått behöver man dock komma överens om en slutpunkt för ältande och misstro. Annars blir det svårt att bygga upp förhållandet igen. Den notoriska otrohet är väsensskild från misstagen. Det finns också en form av otrohet som är notorisk och som mest handlar om den som bedrar. Man kan ha en sån otrygg anknytning från uppväxt att man förstör sina parrelationer när det börjar fördjupas genom att vara otrogen. Det här är inget som sker medvetet. Man kan också ha ett omätligt bekräftelsebehov, vara spänningssökande eller ha psykopatiska eller narcissistiska drag. Och det var det som stod om det. Då ska jag bara göra så här. Jag vet vad jag ska ha för titel på den här. Sådär. Så, bra. Tack och adjö. Ge fan i mig. Nämen. Ja. Speciellt ämne det där. Jag ska bara ta med ringen här. Så jävla varmt. Herregud alltså. Okej. Så nu ska jag säga vad jag tycker och tänka mot otrohet. Och lyssna noga nu. Kom ihåg här nu att det jag kommenterar om det här nu är ingen pik mot just dig som tittar, som jag alltid brukar säga. För att det är också det är lätt att man missförstår varandra och sådär. Det är just därför jag är väldigt noga med ni som tittar och prenumererar på min kanal att ni inte ska tillåta det, eller tror att jag är
menar just dig kanske som tittare, utan det jag kommer kommentera nu, det är rent utav självmant vad jag tycker och tänker, och sen behöver det inte betyda att du ska göra så eller inte göra så, utan var och en får liksom göra som man vill, men just det med åsikt är ju ganska viktigt, och just det med åsikt också, det kan leda till stora missförstånd. Just därför måste man också vara väldigt noggrann med när man ska säga någonting, som i mitt fall. Jag är väldigt noggrann med att jag vill göra klart för den här personen som lyssnar på mig att nu när jag säger det här så missförstår inte dig. Så du får inte missförstå. Jag menar att när jag ska säga någonting, vad jag tycker och tänker, då ska jag vilja göra klart för de personerna som lyssnar att missförstå mig inte, utan tänk på att det är vad jag tycker och tänker, och det är ingenting som den som lyssnar ska tillåta. Det är samma som det här nu. Jag kommer säga vad jag tycker och tänker om motorhjärt. Oavsett vad jag tycker och tänker om motorhjärt nu, så har det ingenting att göra med er som lyssnar, som sagt. Utan ni som tittar får bilda en egen uppfattning. Som jag alltid säger. Så vad jag säger nu, så missuppfatta mig inte. Så att nu har jag sagt det. Så nu ska jag kunna säga vad jag tycker och tänker. Men alltså det är så här, jag har aldrig varit med om det. Alltså jag vet inte, alltså nu ska jag säga att jag inte varit otrogen överhuvudtaget, för att jag är inte en sån person som skulle vara det. Jag ser liksom inte en anledning att vara det. Men sen visst. Säkert så finns det någon som väl är otrogna, är väl inte, som det stod kanske, att det är inte riktigt helt hundra i relationen, att man inte har en kommunikation och inte pratar och liksom att det inte klickar. Och då vill man liksom ge sig ut och söka bekräftelse av det. Och det ser inte jag att det är varken onormalt eller normalt, för det är, så jag vet inte hur ofta det händer i dagens samhälle, men det kanske händer tillräckligt många gånger, vi kan ju säga så. Tillräckligt är ju bättre att säga tillräckligt än för mycket än för lite. Men vad jag personligen anser om alltså otrohet, jag personligen tycker att det leder ju ingenstans överhuvudtaget. Utan jag tycker istället att har man mage att vara otrogen, så tycker jag kan man istället ha mage till att kommunicera med den man är tillsammans med och prata igenom vad som är felet och hitta lösningen utan att liksom, i alla fall om man gör det medvetet, som det stod, man kan göra det av misstag. Och är det så att det händer en gång av misstag, då är det som det stod där, och det kan jag hålla med om också, att då tycker man att den personen som har varit otrogen ska kunna bli förlåten. Så om det just där fallet händer att det är ett enda misstag och det är första gången. Men däremot om det har hänt på gång, flera gånger, då kan man nog snacka lite om att liksom, vad är det här? Vad är det som är felet? Så liksom, det är liksom olika. Så det, men jag tycker liksom att om det är en som är otrogen och som har varit det flera gånger och är medveten om det, då är det ju tecken på att man inte har någon sammanhållning i förhållandet och inte har någon slags kontakt med varandra. Om man tänker bara att ja, den som är tillsammans är bara en jävla skithög, så att stick till honom och gör ditten och datten. Då kan jag personligen tycka istället att då är det bättre att ge fan i att ha ett förhållande med den personen, eller överhuvudtaget om man inte är så kapabel till att kunna ha någon slags konversation. För jag till exempel, om jag skulle ha varit tillsammans med honom, jag skulle inte ens få tanken om att vara otrogen med någon över min döda kropp. Det spelar ingen roll. Inte en enda, det är inte ens, jag skulle inte få för mig det. Och jag skulle inte säga till att det blir ett misstag heller, för att jag personligen kan ju tycka att jag kan ju ana vad mottagaren som är tillsammans med den som är otrogen kan känna innerst inne, självklart. Man måste ju känna ett stort jävla svek och man måste ju känna att man inte, för det blir lite så att tilliten försvinner nästan alla 100% när sin partner är otrogen. Och
Och jag är väl lite så här, kanske finkänslig av mig. Som, kanske då. Men... och vissa kanske tänker att jag har mycket negativa tankar om saker och ting. Men det är just det, för att jag är finkänslig. Det är så bara. Det, jag vill att det ska vara... Det är liksom med mig. Ordning och reda ska det för fan vara. Det ska inte vara något jävla halvdant. Det är samma sak i en relation. Det som jag har sagt tusentals gånger. Jämlikhet. Annars så... annars så kan man ju liksom skita i det totalt. Det är liksom att bor man tillsammans. Då ska man ju dela lika på allting. Då är det så här fallet. Då ska inte till exempel inte än göra någonting. Till exempel om jag hade haft en... skulle jag haft en partner som jag bor ihop med här till exempel. Och en av oss bara skulle göra hushållet dag ut och dag in. Till slut så skulle den personen som gör det tröttna så in i helvete. Och då går det som en liten psykisk klocka i huvudet att tänka, ja men det... Vad fan ska jag hålla på så här för? Jag ränner ut och hittar på något annat, kanske otrogen, vad fan vet jag. Istället om man har den här kommunikationen med varandra och samarbetar och... delar allting lika. För det är ganska vanligt ofta att när det kommer till hushåll och matlagning och tvättning och allt möjligt där man har ett par. Vissa kanske har svårt för att turas om det och säga, men du kan ta det idag, ska jag ta det imorgon och det är sådär. Nej, istället så bråkar man och då blir det problem och slutar med att antingen är båda eller en av dem otrogna eller något annat liknande. Och då är det här som är problemet, att kommunikation. Vad är kommunikation egentligen? Jo, prata med varandra. Har man ett problem, prata om det. Kom fram med en lösning på det. För jag kan säga vad jag tycker och tänker. Så jag tänker rent utav att i alla fall otrohet, det löser inte problemet som man har i förhållandet, utan det förvärrar bara saker och ting. I mina ögon, rent utav. Det gör bara saken värre. Det var i alla fall vad jag skulle ha gjort. Sen är det ju som sagt olika också, men jag hade i alla fall gjort så att, för jag är en sån här person, jag är jävligt noggrann med vad jag gör och hur det ska lägga till. Just för att jag kanske är lite finkänslig av mig. Jag kan vara lite så här, jag är pedantisk med väldigt mycket saker. Likadant, vissa saker ska vara exakt på mitt sätt och det går fan inte att avbryta det. Har jag ett sätt som jag ska göra, då är det det som gäller och det kan ingen, det går inte att ändra på det. Det är samma sak som att har jag skött städningen i mitt hem sen jag fick egen bostad. Och jag verkligen känner att jag känner själv att det här är något som jag är väldigt bra på. Det här tänker jag fortsätta och jag tänker inte låta någon annan göra det. Då är det jag som gör det. Självklart, sen är det absolut. Om man tar på sig den själv och göra hemma sysslor på egen hand. Man har kommit överens med sin andra partner att ja, men, till exempel du behöver inte göra det här för att det kan jag göra. Det behöver du inte tänka på. Då är det liksom en annan sak. Då har man ju kommunicerat med varandra. Och kommit fram till vad som är bäst för varandra. Men. I det här fallet vad jag skulle ha gjort så. Vad jag tycker är jävligt viktigt i ett förhållande, det är kommunikation. Tillit för varandra, respekt för varandra, jämlikhet i alla olika kategorier. Gällande hushåll, allting, what fucking ever. Och, ja, någonting. Det är liksom, spring inte iväg och gör dumheter för just i det fallet kanske tror jag att det är en lösning på era... Det och din partners problem, men nej. Om man frågar mig, jag sa nej, det är absolut inte. Det enda som är lösningen på ett problem, det är kommunikation. Det är det enda som löser ett problem. Sen är det ju så också, självklart kan man inte komma överens om allting, men försök då hitta en struktur och planera hur ni ska kunna göra det istället för att ge er ut på någonstans och vara otrogen mot en annan.
För just det att, som jag har pratat också väldigt mycket, att det finns många människor som har sina känslor och det som vissa inte kan... Ja, men det finns till exempel de som inte klarar av att ens partner är otrogen. Och vad gör den då? Tack och hej. Ta hand om dig själv. Jag orkar inte med det här längre. Det finns såna människor. Och utgår från vad jag skulle ha gjort. Nej, jag skulle inte välja otrohet framför kommunikation. För fem jävla öre. För jag tycker att otrohet löser absolut inga problem. Det gör det inte. Det löser inga problem. För mig, vad jag tycker och tänker, så tycker jag bara att det gör bara saken värre. Tusen gånger om. Men fortfarande, som du stod här i offentliga sidan, att det är en annan sak om, det, om man gör det av misstag en enda gång. Av misstag. Då ska den andra partnern kunna respektera det och förlåta. Och det kan jag hålla med. Men nu pratar jag mest om det som om det är en person som gör det på gång. Då är det lite allvarligare om jag säger så. Så att... det är i alla fall vad jag skulle ha gjort i alla fall. Men... ja. Det var det jag hade tänkt idag. Och jag tror inte att det kommer bli några mer videor den här veckan. Kanske nästa vecka, då får vi se. Men... tack för att just du har tittat på den här videon och tyckte att det här var en bra och intressant video, så tryck då för helvete tummen upp-knappen. Är du inte prenumerant så tycker jag att du ska prenumerera. Tryck på ringklockan. Kommentera gärna. Och tryck sönder gilla-knappen för helvete nu. Gör det bara. Och sprid min kanal överallt. Sociala medier, vänner, bekanta, familj, vänner, what's the fucking ever. Nu har vi nått upp till 63 prenumeranter. Det är galet. Och jag tackar som fan för det. Ni som prenumererar, jag älskar er alla. Absolut, så du bara skriker om det. Det är så jävla kul. Det är kul att det... Man tänker ju bara att 63 kanske är en siffra. Men det är kanske, det är ganska mycket faktiskt. Egentligen. Så att... tack så jävla mycket. Och försök hålla det här motot som det bara går. Tjata på dina bekanta, nära och kära att... fan, gå in och följ den här personen. Från det så som jag tror att just du som prenumererar just nu tänker att ja, men han är bra. Han gör bra videoklipp och det. Tycker du ska dela med dig av den åsikten? Din ena bekanta och nära och kära. Säg åt dem att följ den här jävla galningen från Trosakon. Nej, men i alla fall. Ha det gott. Jag älskar er alla. Gilla, dela, kommentera. Resten vet ni, det behöver jag inte ens gå in på. Men, ha det gott. Jag älskar er alla. Hej, hej! Sjorda!